Begreppet tredskodom har jag kort berört tidigare. Jag ska definiera det lite mer här. Och det gör vi genom att säga att en svarande i ett dispositivt tvistemål har en slags skyldighet att inkomma med ett svaromål och sen också infinna sig till rättegångsförhandling. Och vad som då menas med dispositivt tvistemål, ja, det är alltså där det inte finns eller där man kan döma lite hur som helst, höll jag på att säga. Alltså där det inte finns en tvingande lagregel som säger att så här måste det vara på det, i det här aktuella fallet, utan där det kan exempelvis handla om ett avtal. Ett avtal vet vi ju inom svensk rätt i alla fall har väldigt tyngd. Alltså, vi har mycket så kallad dispositiv lagstiftning i Sverige där man alltså kan, där parterna själva kan avtala om annat än som står i lagen. Och då blir det ju så här att i ett dispositivt mål, alltså där det uppstår en tvist kring exempelvis ett sånt här avtal, då finns det ju egentligen inget som enligt lagen är rätt eller fel. Och därför så kan man ju döma på antingen det ena eller det andra sättet utan att det blir strider mot lagen, om man säger så. Och i de här fallen då kan det alltså bli så att om den svarande inte inkommer med sitt svar eller infinner sig till rättegångsförhandling sen, så kan domstol döma enligt kärandes yrkande utan att det liksom blir någon lång rättegång kring detta. Och det är det som kallas för tredskodom. Och det här regleras då i 44 kapitlet 1-3 paragrafen i rättegångsbalken, som vi förkortar RB. I indispositiva mål, och då rör det sig ofta kanske om brottmål, så utdömer man inte sån här tredskodom. Och det har ju att göra med det som jag sa då, att där finns i indispositiva mål så finns det någonting som enligt lagen är rätt eller fel. Då gäller det att utreda vad det är som är rätt eller fel. En svarande har ju givetvis även här en skyldighet att infinna sig eller svara. Det döms alltså inte enligt åtalet i det här fallet om svarande inte avger sitt svar eller inställa sig till rättegångsförhandling, utan det som händer då det är att svarande kan tilldömas vite, och man kan också, domstol kan också besluta om att polis ska hämta svarande för att forsla denna till rättegången. Och det här regleras i 44 kapitlet 3 paragrafen rättegångsbalken.